Hej alla, välkomna tillbaka till en ny vlogg. Så idag är det torsdag och jag har precis suttit här och svarat på lite mail som jag var tvungen att svara på. Men idag så ska vi ha en riktig mysdag. Men jag tänkte att jag måste bara städa undan innan jag kan sätta mig ner i lugn och ro och berätta för er vad som händer idag. Så att jag sätter igång och städar nu. Okej, så att nu är klockan 1:30. Så att vi städar på bra, Felicia. Idag är det torsdag och Victor åkte i morse iväg på konferens med jobbet. Så att Felicia ska vara själva. Och jag avskyr att vara själv hemma på nätterna. Så att jag bjöd in, eller det var faktiskt min syster som frågade. Men i alla fall min syster, hennes barn och min mamma kommer hit och ska sova över med oss. Så vi ska ha ett litet pyjamasparty, eller hur? Så att när Victor gick upp i morse 5:00, då vaknade vi också. Och då satte vi igång direkt att fixa sängar på övervåningen så de kan sova. Är du trött? Mamma kan inte ha den här tröjan för det kom fullt med katthår på den. Alltså att ha svart här hemma är typ omöjligt. Men vi ska vänta på att de kommer, men det är vad som händer idag och imorgon kommer vi umgås med dem också och åka på julmarknad, tror jag att vi skulle. Men jag vloggar från idag till lördag och så ska vi göra så. Är du trött? Hon är precis sovit. Hon somnade vid 10:00 i och med att vi gick upp så tidigt. Är du trött igen? Ja, jag kanske får lägga henne en stund till. Men så ser planen ut för dagen. Vem kom nu, Felicia? Vem kom? Kom Alexander och Vincent? Kommer de där? Va? Är det mamma och Vincent? Ska vi släppa in dem? Wow! Ska vi ha pyjamasparty idag? Var ska du sova? Soffan. Ska du sova på soffan? Nej. Jo. Men jag är ju bäddad till dig. Nej. Ska du sova på soffan? Okej, som ni ser så har jag fått en prinsesskrona på mig. Men de har i alla fall kommit nu, de har varit här en stund så vi har fikat och så. Och jag tänkte jag ska ställa undan fikan. Sen ska jag fortsätta räka. Det är pyjamasparty. Mm.
Skulle inte du somna? Ja. Vi håller bara på att fixa oss nu så vi kan snart sticka till julmarknaden. Alexander! Ska vi på äventyr? Mm. Var ska vi? Tomten! Ska vi till tomten? Okej, så vi är framme nu och ska gå lite. Lite tomten, Melissa. Var är tomten? Kan du peka på tomten? Vincent säger tomten. Jag lovade i min förra vlogg att jag skulle göra den här inbakade flätgrejen. Att jag skulle ha lärt mig den så att jag kunde göra en riktigt fin inbakad fläta. Men den här tassabiten har gömt den. Och jag hittar inte den någonstans. Alltså jag har verkligen letat. Ja, du har gömt den. Var har du gömt den? Var har Felicia gömt den? Så att jag ska hitta den till nästa gång. På ett eller annat sätt. Annars ska jag köpa en ny. God morgon alla. Så det är lördag morgon. Och klockan är just nu 9:30. Det är min katt som låter lite roligt här. Det är liksom verkligen så när man sätter sig på golvet. Då kommer alla katterna direkt liksom. Men idag så vet jag inte riktigt vad som händer. Jag tror Victor är hemma om cirka en timme. Så att jag skulle jättegärna vilja åka till Ikea. Och köpa Felicias julklapp. Plus att jag skulle behöva köpa lite saker till våra gardiner. Min mamma var ju så himla gullig att hon sydde upp våra gardiner nu när hon var här. Alltså det var verkligen på tiden. Och jag är så tacksam att hon gjorde det. Så tack mamma. Men jag skulle jättegärna som sagt vilja åka till Ikea. Alltså, men jag måste bara berätta att igår var vi på den här julmarknaden. Och vissa delar var inomhus och vissa delar var utomhus. Men vi tänkte liksom så att vi är där inne i och med att det regnar. Men vi kom inte in med barnvagnarna. Så det gick inte. Det var så mycket folk. Så att jag blev så blöt. Alltså vi alla blev jätteblöta. Och jag var dyngsur ända in på kläderna. Barnen hade ju jättevarmt och gött i vagnarna. Så att när vi kom hem så åkte min mamma hem. Och min syster stannade en liten stund till med pojkarna. Och sen åkte de. Och då gjorde Felicia så att vi gick och tog varsin varm dusch. Och sen kröp vi ner i soffan. Och satte på en Disney-film och bara mös. Så det var därför jag inte fortsatte vlogga igår. För att jag kände bara att jag är jättetrött, frusen. Och jag vill bara typ ta det lugnt. Men vi fortsätter med vloggen idag. Och som sagt, vi får se vad som händer. Men jag ska börja städa nu i alla fall.
Okej, så nu har jag färdigstädat. Så nu får Victor komma hem. Jag tror faktiskt att han kommer när som helst. Så att jag tänkte att hon och jag ska bara sätta oss och vänta på att han kommer. Du Felicia, vad har du fått tag i? Är du busig? Hittar du mammas tops? Du buse. Vem kom nu? Ska du gömma dig? Okej, okay, så det blev ingen IKEA, men vi ska åka en runda till Empan och handla något gott till ikväll. Hur är det? Så vi drar dit en runda. Kan du åka bilen? Det här inne i solen, för jag är så trött. Alltså jag har inte varit så här trött på så länge alltså. Men vi var ju och handla och sen kom vi hem. Felicia somnade på vägen hem, så att vi har bara tagit det lugnt. Vi har inte gjort någonting. Så klockan är, jag tror den är typ 4 nu. Jag tänkte i alla fall att jag skulle sätta mig och redigera den här vloggen nu. Så att den kan komma upp. Men jag hoppas verkligen att ni tyckte det var mysigt att följa oss de här dagarna. Och så ses vi i nästa vecka. Och så får ni ha det så jättebra.